Det har precis varit middag och prisutdelning i Matverk 2015 och jag står här med andra pristagarna. Så först och lov måste jag säga grattis. Tack så jättemycket. Tack. Berätta vilka ni är och vad ni har åstadkommit. Jag heter Magdalena Sivik och jag driver företaget Blåskal tillsammans med min far och min bror och min syster också emellanåt. Och det är vi som har gjort blåmusselbuljongen som vi har smaksatt såsen med. Jag heter Rasmus Strand, jag driver Spira Food tillsammans med Mats Peter Kristiansen och Fredrik Robertsson. Tre kockar som brinner för bra mat. Och vi kokar såsen på den fantastiska blåmusselbuljongen. Hur har ni hittat varandra? Ja, det är väl genom lokalproducerat i väst och smaka på Västsverige. Det var Rasmus som ringde upp mig i våras och frågade om inte vi skulle göra en vitvinsås. Yes. Med anledning av den här tävlingen Matverk? Ja, precis. Jag tänkte det är bra startskott. Vi startade Spira Food i september så att vi är helt nystartade. Och tänkte det är ett bra spår att starta igång med. Ja, för ni har ju åstadkommit en fantastiskt god vitvinsås då som man lyriskt talar om att den kan användas som den är eller sätta piff på maten i det vanliga köket. Och det är ju inte vilken jury som helst som har sagt det här utan ni måste ju verkligen ha lyckats bra. Vad är hemligheten? Det är Rasmus som har magic fingers. Nej, men det är en fantastiskt naturlig umami-smak i blåmusselbuljong som tas fram med hjälp av ekologiska råvaror. Grädde, smör, vitt vin, lite rotsaker och lök. Inget konstigt utan bara bra grejer helt enkelt. Ni har dessutom förpackat den i en fin flaska har jag sett. Så den är egentligen klar att gå ut på marknaden och säljas eller? Ja, den finns redan ute i ett antal butiker. Vi började nu redan sent i höstas när etiketter var färdigtryckta och allting var förberett. Så vi har börjat nosa på marknaden. Vill gärna se den i alla fiskdiskar i Sverige helst då. Det är tanken. Det är ert mål. Alla fiskdiskar i Sverige. Ja, men det ska vara lätt för människor att äta god fisk. Och det här är ett steg på vägen. Och sen får man ju bara laga fisken väldigt varsamt och så har man en god sås. Och sen är det lite grönsaker och en god potatis så är det klart. Liksom. Du har ju vunnit en summa pengar och den tänker ni använda till det här eller? Ja, vi får använda den för marknadsföring har vi väl sagt sådär bara nu när vi fick reda på att vi har vunnit pengarna så får vi se hur vi gör i praktiken men marknadsföra produkten och få ut den så mycket som möjligt i butikerna. Hur mycket vann ni? 50 000 vann vi. Det räcker, det är en bra start i alla fall. Det är fantastiskt att få hjälp överhuvudtaget med lite pengar. Det är ju väldigt skönt när man är liten företagare och får lite hjälp på traven. Absolut. Det ska bli jätteroligt att följa den här produkten. Jag längtar efter att få köpa den själv och använda den. Så lycka till och grattis en gång till. Tack. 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 Tack.